inte. Men här var det ju en lång gång. Ja, det var där vi kom ifrån, va? Kanske. Uppe, ja. Då känns det som att man skulle ner ännu djupare. Vi kollar. Helt enkelt. Utforskar det här rummet lite grann mer. Eller hade vi utforskat... Nej, den här går att gå ner. Ja, där var det en. Där fick jag slut på facklor. Explosionens rum. Oj, här var det som en spanare. Ja. 50, 64. Så där har vi... Här står jag och leker blinkande bil i korsning. Ja, här var det. To room of explosives. Yes. Kanske vi inte ska vippa på några vippor, eller? Jaha. Eller har ju... Hoppsan, Kerstin. Men det är ju inga... Bombshelter. Tror du man ska typ gå in där och... Och dra igång? Och så bränna av allihopa. Nej, det tror jag inte. Tror inte det? Jo, kom. Titta här, ska vi se. Ja, vänta då. Där står det en... Ja, var det en... En zombie-kill. Jag tror banne, men man ska... Bränna av alltihopa. Ja, kanske det. Men vart... Explosives keeper. Keeper. Alltså, ja. För jag tänkte så här, sätta mig ut en lever och så kanske det där powerar en bomb och då blir det kaskad. Men det var en lever där inne. Men jag vet inte om det var dörrhål bara. This looks bad. The only way through these doors is to blow this dynamite right here. Ja, precis. Oj, oj, oj. Och den ena kommer ju trigga den andra, så gör inget dumt nu att du... Ja, precis. Det här känns som att någonstans borde man ju kunna springa. Det är liksom... Det måste ju vara någon blast chill någonstans, tycker jag. Ja, men det är det här inne, det här rummet. Vart då någonstans? Här. Där bort. Bombshelter, ja. Nu ska vi... Jag går in där och så mutar jag lite. Vänta ett tag. Okej. Så bränner jag av bomben så länge. Ja, det här är spännande. Vi ser hur mycket armor jag har kvar. Ja, men jag har ganska... Duktigt med armor. Jag bytte en snus. Mers, herr Lundberg är inne och mutat av mig och pratar med kvinnor och människan. Och se, det var där. Alltså, det går inte att springa direkt. Save point. Det går inte att stänga, eller? Bara fram. Ja, så där kanske man kan. Så, och sen så där. Ja, då kan man springa in och sen stänga. Vad bra. Vad bra, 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 bra. Var det här vi kom ner? Ja, då var det. Ja, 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 nej, men det var ingenting att vänta på. Jaha, nu kommer det. Explodera. Ja, är du beredd nu då? Ja. Då börjar jag här. Ja, nu springer jag och jag springer, jag springer, jag springer. Nej, vi drog bara två. Oj, shit. Jaha, ja, du drog också. Ja. Men det här var ju fräsigt. Nu är det så här hoppgrej. Med lava. Då kanske jag ska vänta. Ja, vill du ha lite äpplen förresten? Nej, jag har äpple, det är inga problem. Alltså guldäpplen? Ja. Jag gäller här, jag kräks en kobbel på dig. Så. Ja, jag har inte utrymme för att plocka upp det. Kanske det kan vara värt. En kobbel. Ja. Jag sätter ut den där. Där. Underskatta aldrig en kobbel när du har lava och du ska hoppa. Nej, precis. Och så har jag en massa studsande. Om du snackar zombie till höger om dig. Andra höger. Där, två stycken. Så. Ja. Det är TNT som inte... Men det, ja, just... Ja.
grafikfel. Ja, nu skulle jag behöva en kobbel till, eller en cleanstone. Ja, jag säger det. Underskatta aldrig en kobbel. Nu skjuter de på dig också, de rackarna. Nej, men vad i helvete? Nej, han är inte TP. Nej, ja. Ja, det hade ju varit smart annars. Ja, jo, precis. Det hade ju varit. Men ja, precis. Jag avbryter den här inspelningen en gång till. Och sen så är jag tillbaka sen. Hej då! Yep. Ja, men god dagens. Nu är vi tillbaka hem. Ja. Ja, nu har jag trollat fram lite obsidian. Så jag tänkte att vi skulle bygga en liten bro ut. Så att man kommer. Men jag vill inte ha hans läderrust. Ska du stå där eller går du ut? Och bra, bra, bra. Jaha, där var ju kom. Men jag funderar på, för här, det känns ju som att här borde man ju springa ut. Men ja, du skjuter den där racken. Men nu skulle man ju kunna falla här, känner jag. Jag testar. Oj. Ja, jo, det kunde man. Dog bara lite, men inte mycket. Inte fullt ut. Åh, äntligen dog han ihjäl. Jaha, ska man hoppa ner där? Ska jag? Nej, men jag kan TP det. Sådär. Jag vet inte riktigt om det är här vi ska, men nej, det kändes det inte som. Skjuter de på dig? Japp. Ja, just det, jag har ingen pilbåge och pilar. Trolla fram det. Vad var det för nummer för den då? 261-262. 261 Game Landskott 26264. Sådär. Ja, nu har jag hela inventariet fullt med. Ja, just det, det var ju bara skiftklicka på, trodde jag. Men nu står jag ju på sån. Ja, är det en steg upp? Har du satt den eller? Nej. Stegar har jag inte i mitt inventari. Vart? Undrar om det är stegen ner egentligen då? För man ska ju springa rakt över. Jaha, nej, jag tror att det här är på andra sidan. Ja, precis. Där, nu är vi på andra sidan. Så nu ska vi hitåt. Aha. Förmodar jag. Men här är ju en portal maintenance. Holding stairs, holding cells upstairs. Var är den där? Två steg, ja. Lilla mig, eller oss. Ja. Skulle vi upp eller? Nej. Ja, eller? Ja. Oj, oj. Det är, ja, det fanns två steg där. Oj, nu är jag bara där. Pilbågskill som attackerar enbart dig. Oj, här var det populärt. Sacrificial läsa. Holding cells upstairs. Jaha, här var det. Kan man hacka sönder. Portal instructions. Du. Vänta killen. Ja. Läs lite först. Portal instructions. Important! Before activating switch, verify that the red torch is in place on top of portal. If this is incorrect, it could mean catastrophe. Hmm, Max, this gives me an idea. Let's replace the red torch with TNT. That should cause a chain reaction with when the switch is activated and destroy the portal. Ja. Men vart har vi? Där hade vi två stycken stegar i alla fall. Men man tycker att det borde finnas TNT här också. Men kanske inte. Det är kanske kunder. Men 65 var det stegen.
så där. Ja, vill du också ha? Mm, kräks de på mig. Oj, i ett svep sådär. Ja. Sån är jag va? Jag svep kräks. Riktiga kast sprutspyor som kommer i en samlad trupp. I sjok. Ja. You scan the room yet see only young men and women. But wait, you hear something. An infant's cry above you. Ja, det har vi gjort. Ja, jo. Hela tiden. Och här var det någon som hade stött dig. Now we must destroy the portal. Tucked away in the midst of the crates you find a lady coddling an infant. Could it be Terron? You have found Terron. Jaha, ja, fan, jag trodde det var någon så här ställe eller någonting, men det var till och med min flickvän. Eller vår flickvän. Nej, du har ju din. Så det får vara min. Ja. Du vill ju inte ha någon, så att... Nej, precis. Så kan du vara vänlig och ta den från mig. Men det var allt här inne liksom. Ja. Det var bara liksom storymässigt. Mm. Vad skönt att de hade bemödat sig med att i bland alla de här monsterna ändå sprungit upp och skrivit lite lappar åt oss. Ja, precis. Här. That must be the portal. That is our target. Vart sprang du ner eller? Ja, jag sprang och blev skjuten. Nej, det var... Vad heter det? Men jag tror att vi ska fortsätta neråt. Mm, vänta, jag ska ladda på mig lite 262. Om det är okej. Okay. 262, ja just det, pil. Eller? Mm. Gestimmt. Ja, där, oj. Oj, nu lät de inte glad på dig. Mm-hmm. Mm. Let's go. Flyttar sådär så att man kan... Det är ett litet tips jag kan tipsa mina tittare om. Att när man ska, vet du, inte slåss, men om man cyklar ut facklor så kan det vara bra att ha vapen på sidan så man använder scrollhjulet på musen. Att har jag där så drar jag neråt, så då får jag svärdet. Och har jag där och drar uppåt så får jag pilbågen. Alternativt så har man... alltid typ svärd och pilbåge på 1 och 2, siffrorna 1 och 2, så kan man snabbt trycka på ettan så får man ett svärd. Jaha, ja då har du rätt. Men när man scrollhjulig så går jag också. Är ju scrollhjulig utav mig. Det finns många sätt att göra rätt. Många av de sätten är fel då. Alla som inte är dina. Ja. Är inte helt 100% plattform, alltså men fel. Varför den zombie-kick? Där var det många archerers. Står de i skyttegropen, de fegisarna? Var en skyttegrop? Mm, de sköt ju på dig. Du bara lalala med din diamantrustning. Ja. Nej, jag tänkte att jag skulle trolla fram lite mer facklor. Jag kan trolla fram ett sjok till. Ja. Så jag har till senare. Tills efter jag har fallit i lavan och inte behöver dem längre. Är det här gigantiska... Vad heter det? Timglaset som vi ska upp i, eller? Ja, kanske det. Eller är det bara en utsmyckning? Du, det är en portal här nere, ja. Och där är det... Han kunde inte riktigt bestämma sig vem man skulle... Men det här är ju någonting här nere. Så. Ja, vänta då. Han borde ju... Nej. Aha, nej. Det var... Är du här nere? Ja, det var. Jag tänkte om det ramlar ner sand här från ovansidan, men det lär de inte ha gjort.
Jag förstod tanken, men nej, det hände faktiskt inte så mycket. Nej, men då funderar jag på, för att lär du kunna gå och bara gå rakt in här? Nej. Tänkte jag om... Ska du in där? Ska jag gömma? Ska gå... 277. Nej, jag tänkte... Åh! TNT! Ja, oh, där kommer en skelettkille. Liksom. Det kanske var meningen att man skulle... Jag hoppas det. Här bara, oh, nej här. Ska man hålla på och fuska och grejer? Ska man bli belönad med en explosion här? Nej, men det var ju, man skulle ju vara noga med att sätta den där torchen uppe på. Annars kan det gå hemskt fel, tror jag. Det har vi inte gjort än. Så att det här ska ju explodera sen. Jaha, ja, det kanske är så. Så det var säkert någon ingång någonstans. Ja. Det kommer bli frisk, man blir vansinnig på dig. Ja. Men det kan den kärringen ta, alltså. Ja, han, ja. Men kan du ta det? Ja, ja. Ja. Men då, här var det ju en steg. Kanske där man skulle upp. Se vad som finns här uppe. Max, we need to replace the red torch with TNT. Jaha, ja, nu hittade jag den här. ja, om man hade haft TNT så att säga, men... Ja, nu ska jag ju se vad som finns här under. Ja, det är TNT här också. Ska jag bränna av det? Bränn du av det. Känns som du redan har förstört banan. Så. Ja. ja, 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 då skulle jag väl explodera rakt ner genom alltihop. Ja. Det var så det skulle vara. Men här är det en utgång. Nej, det är här inte. Är en switch. Den skulle man säkert ha dragit på eller något. Ja. ja, men jag klättrar ner igen. Vart var switch? Vart är du? Det är liksom en trappa upp. Om du går runt den där brinnande pelaren vid grisen. Så där, lava och vi tar äpple. Ta äpple, vi tar äpple igen. Fortfarande lava, tar det till äpple och jag tror jag kommer att överleva det här faktiskt. Jag laddar på med fler äpplen. Jävlar. Till äpple. Hur går det? Ja du, jag håller på att grillas lite. Sådär, nu har jag slutat eldas upp för en liten stund. Men hur ska jag ta mig härifrån? Har du... TP upp dig här. Ja. TP, verb, skott, del, sådär. Hej! Jaha, det var så här. Du hade fuckat parkett när du... Ja. så we activate this portal in the name of our overlord. Come, oh great one. Lead us to victory. Okej, okay, ja, så att den skulle man skicka igång. Då hade allting exploderats. Troligtvis, ja. Här är det draget. Ja. Ja, ja. Men och sen var det bara... Åh, oh, där är en flint. Flint and steel. Mm. Jaha, men nu har vi räddat bebisen och vi har räddat allt. Ska det vara slut då, eller? Ja, det är ju frågan det.
Typ. Ska jag flyga upp uppe på där och se vad det är? Du kommer att bli kickad på serven. Ja, okej. Fly. Ja, det är ju det. Anti-fly mod. Eller anti-fly server inställning. Jaha. Ja, du. Jag vet inte. Vad ska man annars utforska? Ja, precis. Det känns som att det är klart, fast man skulle vilja haft ett bättre meddelande på att yes, you did it. Ja, precis. Alltså. Eller någonting som bara typ fortsätt gå här och sen kommer man till. Ja, vi letar efter något. Det känns inte riktigt som att det är slut, även fast det känns som att det är slut. Jag menar, det är inte det här. Här är en dörr. Tänkte se. Var det inte alls? Det var bara en svart barrikad kanske. Ja, nej, men jag vet inte. Ska man bara strosa omkring här och där var det en sån där snurr. Ah, fan coolt. Nej, det var en skelettkille som sköt på en salamisnubbe. Ja. Och då vart salamisnubben arg och slog han tillbaka då, eller? Ja. Och skelettkillen sa det, men förlåt, det var inte meningen, jag skulle skjuta på handen där. Och sen, var han lika fast, förlåtande då? Ja, precis. Han så diplomatiskt lagde den där snubben. Nej, men ja, precis. Nu har man ju kommit ner här, springer sönder och ja, nej. Ja, ja, men är det så här, hör du? Är det här? Vart det en gång här nu? Ja, det vart det ju. Så här. Akta dig bakom nu. Slår de på min jättekraftfulla. Så, här vart det ju en gång nu. Ja, oh, du, vänta då. Måste ladda på med lite energi här. Mm. Så vart? Det här är ju slutet. Här, ska du se. Ja, du tänker så. Mm. Så det här är det som blir kvar efter TNT. Sen fick vi ju en sån här påtändare. Som vi tända på där. Ja, ja, ja. Så tända, men den tog inte jag med mig. Tog du inte med? Inte jag heller. Nej, jag springer upp och hämtar. Ja, då känns det som att det blir... Ja, då kommer man säkert ut i vanliga världen någonstans. Precis, och då har vi... The final message. Ja. Åh, vad spännande det blir nu. Ja, men det har varit i alla fall ett slut. Ja, precis. Det känns som annars hade folk bara, men vad fan alltså. Ja, vi. Det var ju bara gå rakt igenom så hade det. Precis. Nu går jag i. Nu står jag i portal. Ja, jag ska inte putta dig. Nej, just. Så. Och Jonathan, jag ser ljuset. Vi ses i Nangilima. Bum, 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 bum. Åh, nu faller jag. Och det regnar också. Det var ju tur. Åh, vad mysigt ställe det här var. Värsta. You slowly realize this all looks very familiar. Sarina runs up the path. Welcome home, Max. Men Sarina, var inte min flickvän? Hette hon, vad heter det? Tonax tänkte jag säga. Ja, men... ja typ. Jävlar, här har ju värsta plantaget. Ja. Det var ju snyggt hus där också. Absolut. Home sweet home. And they lived happily ever after. House made by Russian. Oh, ja. Skit vi om det är en ryss som har gjort hus. Ja. Det var ju ganska bra kraftväg. Eller så här, antväggen. Vilken snickare vi har haft här. Rysk. Jaha, men den var... Den var slutet på den här sagan. Men kul utforska här huset. Mm. En fågel som lägger ett ägg i hallen.
ja, de har, det här var ju byggde de innan sandstone fanns. Jaha. Sandväggar. Övervåning. Åh, coolt. Man bara hör regnet igenom. Genom taket, ja. Yes, yes, yes. Men vilket... Ja, här är ett sovrum. Fullt med massa... Mossstone, bookshelves, dirt. Där är liksom bara, ja, vi lastar av oss. Men det var en tjusig säng, tänkte jag säga. Jaha, vad är det här? En garderob så? Jo, vart är du då, Gickan? Jag är i andra änden, tror jag. Det var en säng. Ja, här är en inomhusbalkong, ser ut. Jag satte eld på min säng för att hedra en låt som jag alltid slog på ett fik i Arboga. Jaså. Beds are burning med Midnight Oil. Jaha. Vilket kanske leder till att hela huset... Ja! Jag ser det! du är under. Jag ser ditt namn. Rackare. Ja, men alltså, för det var ganska tjusigt där uppe på vinden. Ja, du slår eld på andra sidan också, jag märker. Eller har du... Nej, det var bara en ljusbugg kanske. Men jag tänkte att jag skulle elda så du inte kan komma ner. Utan du kommer brinna upp på vinden. Oj, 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 oj. Det... Jag ska slå eld. Ska du se. Ja. Det här var... Nu är det slut. Liksom. Ja, det här var slutet. Och det slutar med Inferno. Ja, jag ska fan dra. Ja, precis. Jag ska dra en sist. Nej, men jag kan klättra ner här. Och det var eld här också. Ja. Men, ja, ja. Nej, jag ska vara kapten i min hydda, tänkte jag säga. Men vad fan, jag har inte byggt det här bygget. Det är Russian. Jag får TPE hit honom. Men jaha, det fanns en... Ja, du går och slår eld här också. Nej, du tog det igenom din rackare. Ja. Ja, jag tycker vi avslutar med att titta när huset brinner ner. Ja, från utsidan. Ska se om jag kan ta mig ur. Har ju för sig varit fönster, så det är bara... Ja, just det. In emergency. Ja, men det här får jag avsluta det här. Men de här sandväggarna kommer ju inte brinna ner. Det är ju lite... Nej, men det kommer bli lite intressant spektakel. Jaha. Visst kommer det där, visst kommer det där. Där ramlar ner lite sand så. Ja, det här. Ska man göra en timelapse på det här kanske? Ja, kanske. Nej, det blir omständigt. Men vilket näromliggande område, tänkte jag säga. Men... Vackert. Huset börjar brinna nu. Nu tar det sig nu. Men kolla i fönstret, det bara trillar ner sand. Ja, i... ja precis. Tar sig rätt dåligt. Men det är nya serverinställningen som gör att det brinner... Långsamt. Ja. Anti-griefing. Precis. Åh, fan. Ja, kan man inte bygga upp en... Nej, jag har inget som kan brinna. Som man skjuter brinnpilar. Ja, det, jag tror man måste skjuta igenom lava då. Eller kanske gå igenom vanlig eld. Åh, coolt när man kommer ner. Ja, jag sköt rakt upp. Ja, men det var ju ballt att de kommer ner. Ja. Titta på mig. Ica, kom hit och ställ dig där. Ja. Ja, men det här får ju sammanfatta det här, den här spelserien. Precis. Så får jag tacka för Rickards medverkan. Ja, varsågod. Och coolt. Så
Så får jag tacka alla mina tittare som har tittat på det här spektaklet i spelserie. Och det här kändes som ett riktigt slut. Vad är det här för det? Ja, det var typ ner till vattenreservoaren. Åh, det är en gång här, tänkte jag säga. Skulle vara jobbigt om det är typ två äventyr till här bakom. Ja, skitsamma. Ja, men där får sammanfatta. Så kan vi stå lite så här. Ja, ja, men det var ju kul att vi klarade av det här med lite fusk. Ja, precis. Men i alla fall, jag rundar av med bild på huset en gång till. Ja. Jag har svårt att runda av, Erik. Dra eld på skogen. Jag vill se skogen. Men jag har ju inte någon eld. Nej, den gick paj. Men vi gör så här då. Vänta. Vi gör ett riktigt avslut på det här huset. GVDRL 4664. Ser du till att göra dagen? Eller jag gav mig själv 64. Och vart tog den? Ja, den ligger där. Dag. Time set 0. Sådär. Ska vi se om det här... Ja, det ryker om. Ska vi se. Va? Nej, jag bara... Ryker om TNT? Ja, jag satte en TNT där det var... Ja. Oj, jag råkar ta eld på en. Skit. På en TNT? Ja. Ja, ser vi hur länge jag lyckas. Åh, det är värsta... Ateljén är bakom, eller vet du det? Så här... Det sprängdes bara en, alltså. Ja, det gjorde det. Det var... Du har inte sett det tillräckligt tätt. Det gjorde inte det här till. Ja, nu ser man så här invändigt utan tak. Ja, du har kommit runt nu. Ja, du har gått in och börjat fjädra på lite. Mr. Rashan. Grifa Rashans hus. Ja, precis. Jag är så jävla nöjd över den här. Men nej, du vet vad. Det här ska sprängas i små bilar. Ja. Jaha, är vi nere i källaren nu eller? Jag vet inte. Vilket griefing slut vart. Ja. Ja. Är du? Nej, det var inte. Nej, det var. Det kommer bli vackert det här. Det kommer bli så vackert. Ja. Nej, men är du redo? Börjar du få slut eller? Jaha, nej, ja, jag har redan fått slut. Men du börjar på en neo. Ja. Nej, men det här kommer ju lagga sönder servern. Ja, ja. Jag måste bara hitta ut här. Ja, du kan lägga en lång... Eller vänta då. Vad heter det? Redstone, vet du vad det är? Nej, men nu har jag har lagt en liten... Stubin. Sträng här. På baksidan eller? Ja. Jaha, ja, men jag måste ju... Ja, jag kollar från framsidan. Ja, men det är klart. Eller ja, kom till framsidan nu också. Japp. Och lägg en säng där. Ja, men vi kanske ska lägga en redstone-sträng. Det blir snyggast. Precis. Ja, men kollar du vad redstone är? Det ska jag göra. La reda de stona. Tre, tre, ett. Ja, just det. Men nästan som man behöver repeaters nu också. Tror du det? Nej, men så, ja, du kan ju stå längre bort om jag ska dra igång och springa till dig då, om du vill filma snyggare. Vänta då.
Vill du ha en? Ja, ska jag ta en torch. Vända, sådär. En red torch, den som skulle sprängt port. Ja. Say when. Ja, det är bara att köra igång. Jo, den där börjar. Nej, det gick åt ett håll. Ja, just. Oh. Vilket antiklimax. Ja. Ja, nej, men vi rundar av där. Vi ser innan nätet och så. Så jag väntar att jag ska puffa på mig knytnäven här. Se om det blir en kaskad. Men de pajar ju bara när jag slår dem. Är det för att det är dina typen? Du står ju. Det är någon slags lag. Ja, serven har väl typ laggat ihop eller någonting. Ja, men vi... För att ja, just det. Ja. Nu dog den. Ja, det får vara avslutet för den här serien. Så får jag tacka för oss ännu en gång. Yes. Hejdå. Yes, yes. Hejdå.